Efter att ha levt lugnt och stilla i många år på den avlägsna planeten Valaria tvingas Questar och hans folk ut i krig. Kraften i deras stegkristall släpper upp ett hål i tiden och skickar dem tillbaka till den förhistoriska jorden. Omedvetna om att den onde ledaren Krulos samtidigt planerar att med hjälp av sina groteska styrkor stjäla stegkristallen. Det här är historien om sanningens ögonblick i en annan tid med Dino Riders. Dino-ryttarna.